Potenze cojunar. Jag skulle kunna börja där som ni, någonting som ni känner till igen. Känner till redan. Inte igen. Redan. Till exempel, vi har en ekvation så här. X upphöjt till 2 är lika med 36. Förut så gör vi så här. Att vi tar roten ur till båda. Roten ur till båda. Så får vi x är lika med positiv, negativ, 36. Nej, 6 ska det vara. 6 menade jag. Det var en fråga så här. Var fick vi 6an ifrån? 6an fick vi ifrån genom att använda den här. 6 gånger 6 är samma sak som 6 upphöjt till 2. Eller det är 36. Om jag går tillbaka den som vi hade innan. Den här. Kanske jag kan hitta den. Den här jag kommer att använda mycket nu. I den här bemärkelse. I potensekvationer. Så ska vi använda den. Jag ska bara skriva den. Vi har den här lagen som säger så. A upphöjt till A en delar är lika med som är en roten ur av A. Men varför det finns ingen en här i den här? Det finns ingen en här. Därför att det är jättespeciellt med andra grads ekvationer att vi skriver inte en där. Vi skriver ingen två. Men det finns två egentligen där. Så att om man göra lite tydligare, det skulle se ut så här. Roten ur en. Ska skriva om det i annan penna så att ni ser skillnaden. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 36. Jag skulle göra så här att 36 är samma sak som 6 upphöjt till 2. Så har vi roten ur x upphöjt till 2. Roten ur x upphöjt till 2. Om det finns osynlig där. Om det finns osynlig 2 där. De två där. Och de två här inne. Och de två här inne. De tar varandra. De tar varandra. Det är därför att det är bara x som är kvar där. Och det är bara 6 där. Men det är kvadratrot, så vi har positiv och negativ som vi har bevisat innan. Den här principen vill jag att vi ska använda när vi ska förstå den här lagen. Den säger så här, jag ska kanske x upphöjt till 3 är lika med. Nu är det mer än 2 nu då, är lika med 8 till exempel. Så det bästa ni kan göra här är att hitta någonting om ni kan hitta i 8 är samma sak som 2 gånger 2 gånger 2. Så ni kan hitta 2 upphöjt till 3. Så om vi skriver om det har vi 2 upphöjt till 3. Om det är upphöjt till 3 då är det logiskt att tänka att vi ska ta tredje roten ur av detta. Alltså tredje roten ur. I den här gången. När ni vill precisera. Om det är mer än 2. Ni måste skriva talet en där. Ni måste skriva talet en där. Alltså i det här bemärkelsen är det 3. Så ser ni att då har vi tredje roten ur istället. Det betyder att den här 3. Och den där 3, de tar varandra. Alltså x måste vara 2, säger jag. Den svarar inte egentligen frågan hur kan vi använda den här fortfarande. Hur kan vi använda? Så om jag skriver den i nästa sidan då. Jag skriver den till nästa sidan. Så blir det så här igen.
upphöjt till en del eller en delar, så har vi en ruten ur A serie. De är lika. Så om jag skriver så här nu, samma som vi hade innan, så har vi x upphöjt till 3 är lika med 8. Och då kan man använda den genom att använda det här. Så tar vi tredje ruten ur, tredje ruten ur. Som vi har gjort innan. Så får man, de tar varandra, så har vi 2. Men det finns ett annat sätt som ni kan använda det här sättet. Så x upphöjt till 3 är lika med 8, ser vi. Och sen x upphöjt till 3 är lika med 2 upphöjt till 3. Och det finns en regel som säger så här. Jag skulle bara ta fram den. Jag ska bara skriva 2 upphöjt till 3. Nej, ännu värre. Det ska vara x. Jag ska bara visa till er den här. Det finns en regel som säger så här. Om jag kan kanske upphöjt till y där, någonstans. Så att när jag multiplicerar x och y, då blir det 1. Det är den som jag vill komma åt där till er nu. Alltså jag kan tänka ett tal som jag kan upphöja x upphöjt till 3. Så om jag gör så här nu. Upphöja x upphöjt till 3. Det var fel. En till. Där ska det vara. Så att när jag multiplicerar 3 med det talet så får jag 1. Alltså får jag 3 multiplicerar med någonting ska vara 1. Om ni vet om inversion. Invers på 3 är en tredjedel. Alltså 3 gånger 1 blir 3 dividerat med 3. Så blir det 3 gånger 1 är 3 dividerat med 3. Så får vi 1 egentligen. Så om jag höjer den där med en tredjedel. Och det gör jag med här också. Därför det här är en ekvation. Så allting som vi gör med högerledet. Vänsterledet. Vi måste göra också med högerledet. Så egentligen får vi så här. 3 tredjedelar är lika med 2. 3 tredjedelar. Så har vi x är lika med 2. Det här två sättet att räkna är ekvationen. Potensekvationen är tillåtet. Tillåtet att göra. Så vi ska säga. Jag ska lära er också hur man använder miniräknare. Ska vi ta kanske den som jag har gått igenom. Ekvationen x upphöjt till n är lika med a. Så får vi. Ja. Ruten ur a är lika med a upphöjt till en delar då. Ska vi ta några exempel kanske? Bestäm den positiva lösningen till ekvationen, säger den. Så ska vi titta. Så har vi, det finns två sätt jag ska berätta. Så har vi x upphöjt till 6 är lika med 25. Och då får vi en sjättedel då, där. Sjättedel. Så att den tar varandra. Så har vi x är lika med sjätte ruten. Inte sjättedel, förlåt det va. Sjätte ruten ur 25. Hur man använder miniräknare. Så jag ska berätta det nu. Så ni ser eran, min miniräknare där nu då. Ska vi titta om vi kan ha x där. Så ni ser där. Om ni ser den här, den där gröna där, orange där, så vi måste ta shift först. Och sen den, så ser ni exakt där. Men innan dess så måste ni skriva vilken ruten ur vill ni ha. Så om det är sjätte ruten ur, ni måste skriva 6 där. Sen skriver ni 25 där. Så får ni den där. Så alltså sjätte ruten ur 25 så får ni 1,71 egentligen. Ungefär 1,71. Så får vi ungefär 1,71. Och det finns ett annat sätt att göra. Jag gör med en annan penna.
finns ett annat sätt att göra. Jag skriver om den. X upphöjt till 6 är lika med 25. Som jag sa, för att bli av med 6 så upphöjer jag den där med en sjättedel. Och allting som jag gör till vänster led, jag gör också med höger led. Så de tar varandra. Så har jag bara x där nu då. Och den kan jag räkna med. Min räknare, jag ska berätta det också. Hur ni gör. Hur gör man det? Så gör man så här. 25 upphöjt till. Där upphöjt till. Och sen tar ni en parentes. 1 dividerat med 6. Så får ni exakt samma. Så ni får välja vad ni vill använda. Om ni vill använda den här knappen lite krångligare. Eller med den här knappen, självaste knappen. Det får ni avgöra själva. Så får vi också ungefär 1,71. Med B nu då. Tar en annan penna. Tar jag med B. Så är vi 2x upphöjt till 3 är lika med 20. Kom ihåg att det bästa ni kan göra först är att ta bort alla siffror så mycket som möjligt. Så vi har 2 där som jag vill bli av med. Så jag kan dividera allting med 2 först. Så har jag x upphöjt till 3 är lika med 10. Som jag sa förut, att lösa ekvation är nästan omvänd prioriteringsregel. Så upphöjd är det sista vi ska göra. Och sen om det är också parentes så kan vi göra samma veva där också. Men det är innan. Vi måste göra multiplikation först och division innan. Eller addition och subtraktion är det första ni ska göra. Och ni gör den här nu då. Tredje rutan ur. Tredje rutan ur. Eller x upphöjt till 3. Upphöjt till en tredjedel. Är lika med 10 upphöjt till en tredjedel. Så får ni exakt samma. Jag läser den samtidigt nu då. Ska titta. Så har vi shift. Nej, inte än. Tredje rutan ur. Shift. Nej. Förlåt. Shift. Den. 10. Så får ni den. Eller 10 upphöjt till parentes. 1 dividerat med 3 parentes. X. Nej. Parentes menade jag. Hur kan jag gå tillbaka? Där. Dividerat med 3 parentes. X. Så det ska vara 2,15. Ungefär 2,15. Ungefär 2,15. Vill de att ni ska skriva exakt, det måste ni skriva rutan ur 10. Tredje rutan ur 10. Vi tar en annan exempel. Annat exempel. Ida placerar 10 000 kronor i en fond hos en bank. Hon är garanterad 12 000 kronor om pengarna står urörda i 5 år. Vilket årlig procentuell ökning motsvarar detta? Betyder att han får ökning då. Det vet inte vi. Så tar vi x. Och hon skulle placera det. I 5 år. Så. Jag tror i det här fallet så kan jag kanske berätta lite grann om potensekvation som det är innan det. Efter det här. Är lika med 12 000. Så om jag ska gå tillbaka bara i era nu då. Den här är potens. Ekohundar i äran. Var kan jag gå? Här kan jag gå kanske. För en samling här. Det finns som heter. Var är de?
hittar inte dem. De ska vara här. Här är den. Okej, potensekvationer säger så här. Potensfunktioner. Potensekvationer eller potensfunktioner. För att göra en potensekvation det hela tiden. Den sidan, stort sidan, är hela tiden äran. Startvärde. Och sen i där är det slutliga en ny värde då. Gammalt värde eller nytt värde. Om man säger så, startvärde eller slutvärde då. Och den här x hela tiden är förändringsfaktor hela tiden. X är förändringsfaktor. Och a är hur många år finns. Och det här är konstant hela tiden. Så om vi går tillbaka på den här nu. Så har vi nytt värde, gammalt värde, förändringsfaktor och hur många år finns det. Nästan, om det de säger inte, det är nästan hela tiden i år. Den där uppe här, eller hela tiden år. Om de säger att det är dag så det ska vara dagar. Okej, okay. Eller sekunder eller vad det än var. Men det hela tiden tid pratar vi om. Okej, så om jag skriver här nu då, y är lika med, vi är inte där än men vi får väl titta, är lika med c gånger a upphöjt till, nej, x upphöjt till a. X upphöjt till a. Den här är tid hela tiden, i år om de säger ingenting. Och den här är förändringsfaktor, den här är gammalt värde. Och det här är nytt värde. Värde. Kom ihåg det. Och det finns redan i er formelblad. Så ni behöver inte kunna utan till. Men ni måste kunna förstå. När kan ni använda dem. Vi har multiplikation där. Vi har exponenter där. Så det betyder att vi måste börja med multiplikation först. Så dividerar alla med 10 000. Så får vi den som är 1. Så har vi x upphöjt till 5 är lika med 3 där. Dividerar med 10 så 1,2. Så tar vi upphöjt till en femtedel eller femte roten ur. Ni får bestämma vad ni vill använda. Men jag brukar använda på det här sättet. Det är lättare för min del. Så ska vi ta fram min räknare. Så har vi 1,2. 1,2 upphöjt till parentes där. 1 dividerat med 5. Är lika med. Så får jag 1,037. Så skriver jag där nu. Så får jag x är lika med 1,037. Och som sagt, som jag sa till er, x är förändringsfaktor, som jag sa här. Det betyder att den här är förändringsfaktor. Men frågan här är årlig procentuellt ökning. Så det betyder att ni ska ta bort 100% där. Alltså 1,037 minus 1,00 om ni vill det. Så får man 0,037. Och i procent det är i procent 3,7%. Ska vi titta på några till då? Förenkla med potenslagarna. Så där. Potenslagarna har vi haft innan. Ska bara kolla om vi kan hitta dem också. Där är de. Kom ihåg dem igen. Så ska vi gå tillbaka där. Då har vi samma. Vi börjar med A. Vi har samma bas. Så det betyder vi har x som är bas. Och vi har en fjärdedel plus en fjärdedel plus en fjärdedel. Det gör potenslagarna. Så har vi x upphöjt till 3 fjärdedelar. Så.
rationellt exponentiellt. Exponent heter det. Rationell exponent. B. Så har vi a upphöjt till x. Det är division, så vi måste ha minus x delat på 2. Och en hel minus en halv, så får vi a upphöjt till en halv helt enkelt. Eller ni kan skriva på det här sättet. Kanske jag skriver på det sättet som är en bok. Alltså x vidare. Alltså det här är en hel minus en halv. Så får vi en halv kvar. Och sen vi har c. I upphöjt till 2. Multiplicerar med 2 upphöjt till 5 ser det. Därför att det finns parentes. Och sen upphöjt till det igen. Så får vi 2 multiplicerar med 2. Så får vi i upphöjt till 4 femtedelar. 2 där är heltal och 2 femtedelar. Så får vi 4 femtedelar. Om ni kommer inte ihåg det så står här 2 multiplicerar med 2 femtedelar. Ni har osynlig ettan där. Så multiplicerar man det täljaren för sig och nämnaren för sig. Så har vi 4 femtedelar. Det har vi ruten ur. Aha. Jag ska omvandla den direkt nu. Ruten ur betyder att x upphöjt till en halv. Multiplicera med x upphöjt till en halv. Om den säger ingenting här, någonstans här. Det måste vara 2, har jag förklarat innan. Så vi har en halv. En halv, en halv. Så har vi en hel, helt enkelt. X upphöjt till 1. Därför en halv plus en halv är en hel.